Vi är ju på Viltfarmen, ett välkänt varumärke i Kalix, men ni har lite saker på gång. Jag har precis tagit över anläggningen av pappa här det senaste året. Så att vi har ju lite framtidsplaner att vilja få anläggningen att blomstra igen. Vad är planerna? Det är att försöka renovera och även att förnya oss lite grann med en liten kring restaurangen och så. Det finns ju en enorm historia kring anläggningen. Det är ju din far som har byggt upp anläggningen och drivit den under många, många, många år. Hur känns det att ta över den verksamheten? Ja, det är en utmaning. Det är så här med skräckblandad förtjusning, verkligen. Men samtidigt så är jag jättetacksam att jag nu har fått det här förtroendet att förvalta den här anläggningen. Och ni väljer också att byta namn? Ja, det har vi valt att göra nu. Så att vi har inte riktigt officiellt gått ut med det. Men vårt nya namn ska bli Riverside Inn. Och vad kommer ni att erbjuda? Vi kommer att erbjuda, vi tänker öppna upp så vi har mat, så vi har restaurang, boende och även en hel del aktiviteter tillsammans med olika samarbetspartners. För det är ju så att ni har en hel del boendeplatser här. Hur tänker ni där? Ja, det har vi. Vi har ju både hotellrum och stugor. Men här tänker vi försöka höja standarden, renovera och ta hand om det vi har. Marie, målsättningen med den här satsningen, för det är ju en gedigen satsning ni gör, är det att bli en etablerad part här i Norrbotten? Ja, naturligtvis är det så. Och sen att kunna erbjuda våra gäster den här platsen. Att kunna komma hit och uppleva älven och naturen vi har runt omkring oss här. Du, när vi står och tittar ut här. Alltså det är nästan så att det inte finns ord över att beskriva det vi upplever. Ja, men det är magiskt. Så är det. Det är en mäktig älv. Det här är ju en stor anläggning till ytan. Det vill säga det finns ju dels en anläggning här nere då vid älvkanten. Men sen finns det också på andra sidan vägen. Hur tänker ni där? Ja, det är ju en tillgång att vi har så pass stor anläggning. Helt klart. Så att man kan kombinera och man kan ha många olika grupper samtidigt och så. Och så har ni en stuga ute i skogen där ni serverar lite härlig mat. Mm, ja, det är också ett alternativ så att man kan komma upp och uppleva skogen också. Hur många boendeplatser kommer det att finnas här? Ja, jag skulle nog tippa att vi kommer ha närmare ett 50-tal, kanske 60. Vi får se vad det blir. När är förhoppningen att ni ska bedriva verksamhet fullt ut här? Vi har en förhoppning om att vi nu ändå efter årsskiftet ska öppna upp, helt klart. Och redan nu är det ju öppet mot bokningar då.